Det går snabbt i politiken, men ibland kan det vara bra att stanna upp och se tillbaka på några av de bra saker som den S-ledda regeringen hittills har gjort, till exempel på klimatområdet. Sverige har antagit världens mest ambitiösa klimatmål med sikte på att bli världens första fossilfria välfärdsland. Vi har infört industriklivet och snabbat på industrins omställning. Och miljöbudgeten har fördubblats. Stora industriinvesteringar görs nu över hela landet. Och nyindustrialiseringen i norra Sverige, den är unik. Närmare 1000 miljarder bedöms investeras för gröna produkter och fler jobb. Vi har lanserat Klimatklivet för investeringar i förnybar el, laddstolpar och biogas i hela landet. Vi drev på så att EU kom överens om en ny klimatlag med målet om en nettominskning på minst 55% till 2030 jämfört med år 1990. Vi genomför nu de största investeringarna i miljö och klimat i Sverige någonsin. Våra växthusgasutsläpp har minskat med 40% sedan 1990 och vi har klarat etappmålet för 2020. Det här är bara några av de klimatsmarta beslut som har tagits och vi är långt ifrån klara. Vi ska framåt tillsammans.